Hey!
Ciao. Fatti dai melon. Vänd! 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 V
Jag kommer direkt.
You
Hey!
Fine, fine,
Nej, de är! De är i mitten! De är i vägen! Nico, höger ytter! Vi har en fokus för! Kom igen! Framåt! Hej! Framåt! Hej! Jag förkräver mig! Vet vad som gäller? Stanna! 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 Stanna!
Filip, upp med bollen sen. Hey! Come on! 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 Come